Tack. Vi hör av oss. Ja, vet du vad? Nu behövs det lite drinkar, eller hur? Jag kan fixa en drinkar. Underbart. Vad vill du ha? Något riktigt starkt. Såklart. Nu då? Jag tar något riktigt lätt. För att vara... Skinny bitch. Vad sa du? Vad vill du ha? Älskar. Det spelar ingen roll, utan överraskar mig. Något som inte är rosa. Vad är det mot rosa drinkar? Mm. Här, vilka vill du ha? Skål. Skål. Den första och sen stora. He comes here every day. I can guess why he comes. And already I feel guilty. I want to fall on my knees before Sonia, to ask her forgiveness and cry. Något sånt igen. Jag vill skydda dem. Kanske ska vara trevliga mot dem. Kan visa dem platsen. De ska få se. Nina! Välkommen! Hej! Vi har väntat så länge på dig nu. Jag får ursäkta å min mans vägnar för Nej, att... Jag tänker ursäkta själv. Förlåt. Nina, du, det är helt lugnt. Jag tyckte det var kul och du var uppfriskande. Det var bra. Okej. Det här är kämpa okay, andra faktiskt. Skål. Fint. Rotus, Sator, Repo, Fenet, Otto, Rotus. Nina. From me. Hey you. Universum har inga regler. What about you? Where would you go if you didn't live here? I don't know. Somewhere completely different. Maybe Berlin. I'm nervous, I guess. Anxious. My mother always told me it wasn't polite to talk about yourself. She passed away recently.